Uppgift 11 eller 7. Lös olikheten, så har vi 3x där. Sätter över 5. Är mindre än 15. Sätter över x. Så samlar vi alla x. Kan vi göra. Genom att addera båda led med x. Sen samlar vi också alla. Vad heter det? Alla konstanter genom att addera 5. Båda led också. Så har vi 0 där. Och den här är 0. Så har vi 4x. Är mindre än 20. Det vill säga dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är mindre än 5. Vi kan testa mindre än 5. Då kan vi testa med 6. Så har vi, nej, med 4 menade jag. Alla. 3 multiplicerar med 4. Så tar jag med 5 är mindre än 15. Så tar jag med 4. Så har vi 12. Så tar jag med 5 är mindre än 11. Och det är väl. Då är det rätt. Och ska vi testa större än 5 så att bara se om det stämmer riktigt. Så 3 multiplicerar med 6 till exempel. Så 3 med 5 är mindre än 15. Så 3 med 6. Så har vi 18. Så 3 med 5 är mindre än, vad blir det? 9. Och det är inte det. Så den här passar inte. Så det betyder att den här är rätt. Ska vara mindre än 5.